Tjena! Tjena! Tja. Törstig? Ja, men lite törstig. Ja. Ska jag beställa en tompa om det är möjligt? En tompa? Ja, självklart. Ja. Lite basilskräck hoppas jag. Och där är jag min gosse. Här har du. Vet du vad? En tompa här, ja. Du och jag vill prata samma språk idag. Ja, det gör vi. Och jag vill välkomna er till årets midsommarvideo. Året är 2024. Nu tutar vi igång den här jävla dagen. Det kommer innehålla alkohol i den här videon. Och vi kommer ha kul. Och det är uppfriskande. Och förra året så blev det ju faktiskt ingen midsommarvideo. Jag ber om ursäkt för det. Så vi kompenserar lite här. Ja, men vi är ändå roliga. Vi har saker kul på schemat. Ja, ja. Kommer vara allting från grill, golf. Kommer en clown 15:30 också. Och en trollkar där vid 17:00. Det blir jävligt kul faktiskt. Gör det? Nej. Aha. Vad tråkigt. Välkommen hit. Hej. Nej hörni, det ska bli jävligt kul. Idag är vi hemma hos Parnen, vi är på Ingerå. Och det är här man känner att nu är vi hemma på riktigt. Boysen är här, ja men ni ser, vi har hela ligan här. Så lägger till Kasper, han tror att han har blivit en jävla golfproffs för att han har spelat golf typ 2 gånger. Nu ska vi köra en jävla golfkubb här idag. Han är så jävla kaxig, gå och kolla. Hörru Kasper, ja, men jag håller på att lära Hassan lite moderatbandy. Ja. Ja. Nej. Den är inte dålig. Ja. Så ja. Oh. Det är inte så svårt där. Eller gjorde det? Jag vill visa det då. Ja. Kan gå bättre. Jo. Ta då. Oj. Ja, jo. Det slog 50 slag. Det här är The Magic kylskåp. Här inne gömmer sig så jävla trevliga grejer. Det är helt sjukt. Ja, vart fan ska man börja? Ja, sen är det bara att ösa ner med tompan. Sådär ja. Så, Tedra och Hassan har gjort en låt. Submarine heter den. Submarine Dandry. Jag började låtsas där i Dandry. Jag bara vaknade upp till den. Spillans liv uppe på dörren. Nu kommer det bästa. Våra stunder vi har skapat. Ja, med kärlek och passion. Tar vi oss an nytt. Här är vi. Inget kan stoppa oss. Vi har sett allt. Ej. Vi tar stegen framåt. Ingenting. Oj, som vi drar bort här. Drömmar upp. Den är bra. Den är bra. Kanske vi får se. En live-version ikväll med mig. Är det nu jag ska be om ursäkt för jag betedde mig i Uppsala videon kanske? Det tror jag. Det som tyckte att det var kul, King Kongs. Det som inte tyckte att jag var så mogen, fuck you. Nej, ta inte med det. Oh, ja. Vi ska i alla fall shotgunna en Tom Collins. 45 grader. Ett fint litet hål. Fan, jag har aldrig varit med det. Ja, nice. Ska vi se hur det här är? Gå på altanen. Vet du vad? Det är nice. Once upon a time. Nej, tal kommer senare. Men det var en intressant kombo. Ja, och så sepe. Min... Du, eller är det min choklad? Ja, men det är godkänt. Det är godkänt. Yeah, we're live on Twitch.tv. Man ska njuta på mig som man inte står och bara rysa och bara fy fan. Sorry. Det ska vara gott, kingen. Välkomna till V2s drinkskola. V2s bar egentligen. Barn är öppen. Kom hit och beställ. God dag. God dag. Jag vill gärna ha en mask of mule. Oj, ja just det. Vi får se vad vi kan lösa. Du kommer inte få en mask of mule. Okej, men en strawberry daiquiri. Det kommer du tyvärr inte heller kunna få. Va fan? Vad är det för jävla barverksamhet? Nej, men vet du vad? Okej. Vet du vad? Jag vill ha en fors. Med salta pinna och is. Förlorade ju alkoholtillståndet förra veckan. Lite bira i det också, bara för skummets skull. Alkoholombudsmannen, han är jagig med ett moment, så du behöver inte säga det här. Får en tompa, vad sa du, salta pinna va? Ja, exakt. Sådär. Det är salt, binder ju sötma. Som du ser så har du ören där nere, sen skiftar vi lager här ungefär 30% upp. Kan vi fylla på lite med den om du vill. Salta pinnan är perfekta för att blanda groggen. Vad är det som flyter runt där? Är det en velo? Nej. Nej. Det är is. Ja, men hallå, det är kö här. Det andra är... Ja, får jag smaka först? Ja. Det är bra. Godkänt. Hej. Hej. Surprisa mig. Ja. Jag kommer göra en 2024 specialer här. Ja. Vi jobbar päronglassen här. Okej.
känner halsbrännaren redan. Alkohol, vi jobbar en absolut extrakt här. Köpt i Tyskland på Border. Bordershoppen har för 35% alkohol här. Kör vi lite Ramlösa. Original. Bara för att få lite bubblor. Vi tar inga sugrör så vi får blanda oss där. Den är god faktiskt. Den var det va? Vill du smaka? Den var fan bra. Den var bra. Den var fan bra. Den var bra. Den var bra. Den skålar vi på. Den skålar vi på. Ta en likadan. Jag vill typ ha en likadan. Ja. Men vi löser likadan. Inte för att vara tråkig liksom, men det du gjorde innan såg jävligt trevligt ut. Ja, det här kan vi bara skiffla åt sidan. Ja, du har ingen trasa. Nej, testa. Jag kan prova åt dig. Den där kommer så jävla vattnig. Det är bra. Men vad är det? Grejen är att det är så jävla... Det är så jävla... Sluta låtsas vara Kasper och det är dinkt. Nej, men grejen är att det är så jävla bra att kunden får inte smaka utan du smakar först och bara, den är bra! Då är den bestämt. Den är ju bra. Vad vill du ha mer någonting? Ja. Det här, BSM. Det här är en specialdrinkvideo. Ja. Visa inte det för myndigheterna. Det här gillar de inte. Jag bara fulöl. Fulbärs. Får man lägga i lite sånt här också? Nej. Nej. Jag häller lite på nu. Nej. Fan, det här ser ut som en sån här bärs man får i Tyskland liksom. Kom, vi toppar den med lite kaluva. Ja, det här vete fan, Samuel. Ska du eller jag prova? Du eller jag? Alltså jag kan prova, men det är bara skum. Ska vi röra om den lite? Den sjönk ner där. Den falta pinnan. Det är lite crunch, förstår du? Ja. Lite crunch. Kanske är den värsta grejen vi har hittat sen nu. Alltså typ, det var inte så pjåkigt. Ja, det var så? Nej, det går att dricka. Alltså utan problem. Testa. Mm. Det var inte så pjåkigt. Det här var ju trevligt. Nej, det var inte så pjåkigt. Det går att dricka. Ja, men testa den här. Varför? Och jag vill veta vad det är i den. Nej, men testa bara. Drick. Ja, men jag vill ju veta vad men det är. Men vi gör testa först. Det är bra. Det var på riktigt bra. Den är inte dålig. Är det bärs i den? Det är bärs. Det är bärs och kaluva. Och salta pinnar. Och salta pinnar och is. Och den är bra. Nej, men drick. Alltså den var inte pjåkig. Ja, den var ju inte god. Jo, alltså jag hade typ kunnat dricka upp det här utan problem. Det här vill jag veta. Han säger inte så pjåkig. Vad är det för? Men drick. Det är inte så pjåkig. Jag fick samma upplägg. Ja, helt okej liksom. Skål på er. Fundera på att gå ner och bada snart. Jag sitter och drömmer lite om RS6an här. As we speak så är ju då, det är den 21 juni. Bilen kommer 1 juli. Då drar vi till Göteborg och hämtar bilen. Det blir nice. Skål på det. Botten upp allihopa. Nej, men kan jag få njuta lite eller? Jävla skåning. Då fann den här sjuka virus. Snyggt Adrian, snyggt. Den ska ner. Japp. Ja, du, isen också. Men lägg av. Okej. Error, men du måste ju vänta, Kingen. Va? Vänta en stund. Jaha, men vad fan. Oj, jag får köra bil. Det här är pissprov på. 02. 020. 041. Boys, nu måste det börja hända lite grejer här. Vi har suttit här och snackat skit och krökat. Tydligen har vi inte krökat tillräckligt. Jag går och tar en till bärs. Ja, nej, men kom igen, på med musiken. Jag vet. Vi behöver lite leka. Ja, kan du lösa det eller? Jag har en lek som kommer att göra succé. Hoppa. Nej. Då har vi 0,0. Samuel, kom hit, jag behöver fyra gäster. Kasper har stämplat in i baren precis. Vi ska börja med lite shots här. Ja. Jag kallar den här för finnepinnen. Finnepinnen? Finnepinnen kallar jag den här för. Vad är det för smak? Det här är en vodkaflaska från tyska tullarna som du var med och köpte. Ser du med här eller? Ser du med? Vänta, ser man shotsen? Är din salta pinne med här eller? Där, ja. Där, ja. Du har lagt sig på botten. Och lyfter så här. Vänta. Det här är en finnepinne. Kan du få med alla alltså ansikt så tryck handen. Anton Johansson. Åh! Fy fan vad dålig bartender. Vad sa du? Fy fan vad bra bartender. Jävlar vad gott det var. Bartender, Kasper Lundgren. 1 av 10. Vad sa du? Vad sa du? Vad sa jag att jag var? Kom hit, vad sa jag att jag var? Du var jättebra bartender. Ja, du var jättebra bartender.
Du är jätteduktig. Oj. Jag är helt blöt. Jag vill gärna. Vem fan var det? Jag kan ta en till. Ja. Nej, nu kastar jag av. Ge mig en till. Där Samuel, där har en till. Ja, en till mig också. Ska du också ha en finnepinne? Vänta, en finnepinne. Den här kommer ju... Oj. Ja, nice. Schysst. Den här kommer ju direkt ifrån de finländska skogarna. Ja, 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 ja. Skål. Vadå, det här var ju gott ju. Åh, botten upp. Så jävla gott det. Åh, vad gott det var. Jävla gott det. Det hoppas jag. Det hoppas jag. Står du med kalling här? Men jag blir ju nerpissad ju. Du sprutar ju vatten på mig. Och just nu, Ekis Trollpark ändras för 19.90. Kan du jobba lite eller? Hallå! Hallå! The sun is shining and so are you. Så ligger till. Nej! Hör du, en myra som sprutar vatten på. Nu räcker det! Nej men nu räcker det! Hur som helst, vi ska ner och bada nu i plurret. Om 50 minuter, då kommer det ha folk på den gräsmattan, på fotbollsplanen där nere. Och då kan man vinna lite priser, för det är, ja, ni märker sen. Och där ska vi vara. Vi går inte ens till baren! Du vill inte sluta. Okej, där är farväl på skånska. Jag står i vår trapp nu för festen är slut för ikväll. Jag tror att natten är slut nu för fåglarna kvittrar igen. Och vi skulle dra Alfred. Ska du följa med mig eller vill du gå? Låter det bra eller? Vad fan är det då? Jag bara säger att jag är ingen handduk, men jag är skåning, jag är ingen mes, som de här 08-orna. Hoppa i då. Ja, ja. Nu, Anton kommer inte bada. Det kommer kännas skamare i vattnet om det är kallt i luften. IQ på hög nivå alltså. Bangar ur. Ja, nej alltså jag kommer nog, men fan vad det blåser. Alltså, det blåser så. Åh, vad kallt! Det var bra! Åh, vad kallt! Ja, men det är nice. Det är svensk midsommar. Svensk sommar, lite kallt. Men alltså, boys, för det bakåt, det var ingen verklig. Va? Adrian, jag kommer efter dig verkligen. Ge mig ett försök till. Du får med mig en donation till dig. Åh! Jajamän! Åh! Tre! Va? Vänta! Nej! Oj! Ja, jag kör upp så här. Retake. En! Två! Tre! Eftersom nu hissar de stången där framme, så nu måste det skynda oss. Det är nu det roliga, för nu är det gambling där framme. Man köper en liten sån här ticket för typ 25 spänn. Och då kan man vinna lite alkohol och godis och lite allt möjligt säkert. Så det här är varje år. Fan, nu är det livat här. Nyklippt gräsmatta, kör till farsan som har löst det. Vi missar ju det. Du live eller? Ja. Du köper två där va? Ja. 80 spänn på tycker jag. 80 spänn på. Att man köper bara två var. Kom igen. Men vi såg det. Vi täcker miljardärer allihopa. Det är sant. Jag tar fyra. Tack. Vi ja. Köper. Jag kör fyra. Täck miljardärer. Vi allihopa förra året. Som igen, Elon Musk har vi här och ja. Jack Dorsey har vi här. Ja. Vad kostar? 1,40 eller hur? 1,40 spänn. Ja. Det är bara
vi kör fyra laxar ett gäng. Fyra. Det är bra säljare. Ja men vad fan, då vi hittar. Då får ju allt direkt här. Nej, men, han köper ju aktier i Tesla för brinnande lite. Jag ska ha 10 lotter. 10 lotter. Ska jag välja åt det? Ja, 10 lotter. Ja, välj åt mig. 10 lotter där. Nej, jag måste Nvidia, köpa. Nvidia och Tesla-aktier. Vad köper man? Nvidia och grabbarna. Kom igen nu. Jag fattar jävlar. Köp lotter. Kom igen nu. Fattiga jävla, köp lite lotter, ni har hus för miljoner. En jävla ikon alltså. Så man barn kan flyga upp i luften. Kläm in det bara, kör. Vi lämnar ett slag. Alltså, de där kommer ju flyga. Det blir kul. Det är antisladd här. Ja, antisladdsystem. Fan, det här är brunksidan alltså. Nu kommer grabbarna här också. Kom igen nu! Några färger! Lägg in! 1, 2, 3! 1, 2, 3! Boys! Kom igen nu! 3! Du kan inte rappa sommer! Håll i! Vi fick för många barn på vår sida. Nej! Ja, skitsamma, så länge vi vinner på lotten här gör nu. Första lotten är grön lott! 18! Jajamän! Oj! Yeah! Alex! Det var som fan, det är en flaska! Ja, högsta procenten han. Snyggt Alex! Vadå vi? Blå 38! Gul nummer 37! Nummer 96! Ja, Adrian, du vann! Det är han för fan! Ta två blåa på en gång. Ta en blå och en rosa. 46! Ja. Blå nummer 5! Ja, vänta! Vi köpte den! Där satt den! Eller vi har tagit en bild. Det gick åt helvete. Okej, okay, men det här gick ju... Ja, vi är hem till mig nu och grillar lite wagyu. Det vi äter idag är väldigt fint kött. Och jag minns att jag fuckade upp kött här för typ 2 år sedan när vi firade midsommar här. Det kommer inte hända idag. Kan vi lägga in ett litet klipp snabbt här? Det är som en öken! Det är katastrof! Alltså det är som en öken! Salt. Det går ju inte att rädda! Salt. Det är så jävla amatör som på med det! Jag vill be om ursäkt för det. Ja. Fan vad grymt boys. Tänk att kaptenen donnar den här grillen. Det är helt sjukt ändå. Tack som fan alltså. Hörrni, vi börjar med potäter. Det är så vi jobbar här. Det vi kommer göra nu är att vi kommer ta en rejäl, en generös klick med smör här. Jag gör det va? Ja, det där är skämmas. Ja, det där är jättemycket att skämmas. Men varför vänder du inte på en och hugger bara lite, det är lite varmt här. Ska vi sänka värmen lite här, vänta? Nej. Så här, alltså bara det blir, ja exakt, fucka ur bara. Alltså det där kommer ju så fucking gott. Det där är godare. Ja, det är det. Okej, okay, ja, och nu bra. Kommer vi köra lite T-Rex på det här. T-Rex? En king krydda. Luktar, luktar. Kör inte. Oh, ja det luktar kingen. Lite yta på det här. Åh, oh, vad gott det luktar. Ja, det luktar jävligt gott. Helt ärligt, fortsätt så att den bara får den här ytan. Så att den blir helt bra. Tillsammans. Nu börjar vi på riktigt här då. Det här är då den stora köttshowen. Välkomna hit. Det här är en yxa. MV2 okay. Ja, det, Rambo, liksom. Det här var den bästa kniven jag kunde hitta här inne. Det här är vass. Så in i helvete. Nu glider en entrecote av den finska mjölkkon upp. Det är en klass 5 marmorering. Oj, där gled den ner. Vi behandlar oss som att inte är väsen. Ah. Oj, där gled den ner. Ah. Vi hoppar vidare till en ryggbiff av den finska mjölkkon också. Ryggbiffen är min favorit, fun fact. Glöm inte, beat the meat. Fan, de och beat the meat. Salta. Ingen peppar va? Här har vi obrandat kött. Ser ut att vara någon typ av entrecote-variant. Väldigt fin marmorering. Som ni kan se här. Den här kossan har ju förmodligen mått mycket bättre än vad vi har gjort. Här har vi då entrecote, den polska gräsbetande kossan. Den här gillar jag. Kolla på den här.
Kasper, du får nu ta en ny bil här. Vackert! Glöm inte att behandla köttet med respekt. Kolla den här ytan alltså! Helt sinnessjukt! Fy fan vad märkt! Hur mycket kött ska du äta? Mycket. Nu kör vi lite wagyu. Jag bitar precis vagin lite. Okej. Nej! Nej! Den gled. Jag äter den då. Jag äter den då. Det är lite gräs, det är ingenting. Stonax MB 9 plus från Australien. Det är wagyu. Det här ska inte ligga på länge alls. Vi ska bara få en fin yta. Jätte fint kött. Det där vill vi inte förstöra. Salt. Nej. Sätter till så det väller. Det vi skådar framför oss just nu, det är en köttbit för 2400 kronor kilo. Det är dyrt. Jag kan inte garantera King Kong yta här nu. Medium well, eller... va? Nej, men... Nu behöver du snacka lite klarspråk här. Får man smaka en slice? Det får du göra med matbordet, Kingen. Okay. Här har vi lite wagyu-kött. Det smälter med dem. MB 9. Okej. Okay. Det är bra. Oh my god. Hassan. Mm. Lite wagyu. Den var fan bra. Oh my god, vad bra. Det var riktigt bra faktiskt. Nice. Oh, vad nice med sallad. Typ nice alltså. Oh jävlar vad nice med sallad. Den här är inte jag gjort, jag vill bara tillägga den. En till sån här. Den här bean är fan påkostad. Inte för att det spelar någon roll, men jo, ät för fan. Då ska det inte skämmas. Ja! Mina damer här. Det vi har här, det är kossor som har väl mått väldigt bra till sig. Allt från Finland till Polen till Australien. Tror inte vi har något svenskt här. Men det vi har som är svenskt här, det är potäterna, det är salladen, det är bean. Vi har lite wagyu-kött. Det är då... Stone Axe 9, MB9, klass 5 armorering då, från Australien, lite polsk ryggbiff, klass 5 armorering där med gräsbetande från 4 mil utanför Krakow. Åt vänster så har vi då Jarovskni, kör du till istället? Jag jagade spaken där en gång i tiden, där har de en kohage, den finska mjölkko, kommer från Tammerfors. Vad är Tammerfors känns för? Jo, de brukar spela hockey där när det är VM och så vidare, jag har varit där 2 gånger faktiskt. Vet du varför den är så populär och så god? Nej, inte jag heller. Det var riktigt jävla gott skulle de äta. Riktigt gott. Tog ni hönsen till fotbollsplanen? Det lotteriet va? Hej Pippi. Pippi. Grannarna spelar någon typ av... lite skön... old school music. Okej, men då fyller jag alla de här med fors typ. Inte helt. Nej, lite grann så, men inte för det kommer inte direkt. Så här, det här är reglerna, alla lyssnar och alla är med. Så här, vi kör 10 minuter omgång. Den som har suttit fler, hör du? Nu lyssnar jag. Ja. Hoppas jag fan. Har du skrivit köst i götten eller? 10 minuter per lag, alltså totalt samma. Den som sätter flest, alltså i muggarna, vinner. Ja. Förlorande laget 2 shots var. Ja. Och sen hur man kör, roterar, det får ni dela upp själva. Ja, är det speed och wheel eller? Ja, jag delar upp de första 4 första vad det blir. Ja. Okej, så Adrian, du kan gå dit. Hassan också. That's Kasper. Ja. Okej, det är vi 4. Ja, Tera, du får vi byta av lite tror jag ska. Ja. Ja. Jag måste gå på. Vi kör 2 var sen byter vi. Ja. Ja. Där ja. Ja, Daniel, fan vad viktigt. Ja. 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 Nej, lika. Kör över tid. Det är nog över tid va? Över tid. Nej, hey, Hassan, vad gör du? Ja! Ja! Nej, de tar alla. Winner, chicken. Okay. Lag Adrian vann. Som vanligt så nu blir det shots till dig Theo. Det blir det. Jag tar mina 2 shots här. Jag häller upp i korken. Kom över. Det är mer shots. Nej. Vad är det för taktik? Okej, nästa spel är ölkubb. Ska jag försöka ner kungen? Får jag ner kungen där? Ska jag dricka upp min drink fort som fan? Tills andra laget hunnit resa kungen, då måste jag sluta dricka. När jag säger att min drink är över, ska jag vända upp och ner på drinken.
rinner det eller kommer ut mycket alkohol, jag har inte druckit upp drinken, så måste jag ta en ny drink om jag inte säger att nu är jag klar. Och det kommer inte ut någon alkohol från burken eller glaset eller vad fan som helst. Och när hela laget har druckit upp sin drink, det laget vinner. Stensax påse. Stensax påse. Ah, vi börjar. Ah. Nu är vi på mitt lag ju. Ja, då vann jag. Ja, du måste ha den nära. Ja! Oh. Oh. Vi kör efter det. Alltså skoja! Vad fan? Du har inte druckit! Vem vill lägga en quote? Adrian ska lägga en quote, han är full av. When I was a little kid. Men det där säger jag. When I was a little man. Once upon a time, there was a little boy who wanted to become something more than just a boy. Nej, jag är klar. Man har inte en bra dag, man gör en bra dag. Varför blev man göteborgare? Ta den då på armen bara. Att riskera är bättre än att ångra. Ja, det var dagens quote. Ser du fint det? Ser vackert. Jag blåste precis. 0,00 på drägen. Hur fan är det möjligt? Ja, det kan ju vara för att Daniel tappade den i poolen. Nej, jag blåste innan. Ja, ja. Det är helt sjukt, men kolla, ser ni hur vackert det är. Svenska skärgården. Folk säger liksom, nej men här västkusten är bäst, nej men det här är bäst. Nej, Ingarö är fucking bäst. Så simpelt är det bara. Vattnet, fint här. Som ligger på. Folket är trevliga här. Vi har Saltis älger där på andra sidan. Skitnice. Fredrik Schiller. Ja, Fredrik Schiller. Ja. Det är där han chillar. Ja. Och här är vi på väg ner. Kan det bli bättre? Ja, men det kan inte bli bättre. Jag har bokat bastun här ner nu. I 3 timmar. Vår tid har börjat. Så jag har lite ved med mig här. Och lite vatten och sådär. Så jag tänker att vi blir bastu. Det blir vackert. Det blir vackert. Den kända bastun. Åh, fy fan vad vackert det är alltså. Stockholm är mitt hjärta alltså, på riktigt. Man är born and raised här. Det är jättetrevligt när man är iväg i Skåne, Göteborg, Luleå, Umeå, ja, staterna och Asien och allt vad det är. Men det är någonting med att man alltid längtar hem och här känner man sig hemma. Alltså vi har ju kommit fram till att det finns nog inget land i världen som vi har varit på som har bättre mat än Sverige. Det är så jävla fridfullt och bara trevligt här. Speciellt i skärgården, jag gillar det här. Det är jävligt mysigt. Igår skulle vi sjösätta båten. Motorn började typ brinna. Men helt ärligt, till nästa år, vi ska skaka händerna. Då kommer jag köpa en båt. Oh, fy fan. Ja, jag ska köpa en inte båt. En, Nej men och det blir ändå en hyfsat rejäl. Alltså nu snackar vi inte kanske en princess, men det kommer ändå bli något schysst liksom, något man kan kliva in i, stort soldäck och sådär. Och då ska vi, tänker jag, en båttur på midsommar. Kanske över till någon ö, ta med stekhällen, kanske grilla lite där, bam, bam, bam. Och sen tillbaka, jag vet inte, någonting löser vi. Fast vet du vad det viktigaste är? Nej. Det är att du måste döpa båten. Jag vet. Ja. Och det måste vara en hon va? Ja, men det brukar oftast vara det. Ja, ja vi får komma på något schysst namn där. Ja, det var riktigt ruggigt bra namn. Ja. Har vi någon som går i land? De har haft det så jävla trevligt. Det hade kunnat varit vi. Tutar vi igång det här kalaset då. Behöver någon lite mer ved sen va? Skulle väl jag vilja påstå. Ska jag lassa på lite ved dig? Ja, nu blir det fart där, tror jag. Ja, nu ska vi se om du hade överlevt i Wild Kids eller inte. Ja, min dröm var med när jag var liten. Ja, min med. Stänga butiken kanske. Oj, oj, oj. Det där gillar vi. Nu jobbar Sten. Här står jag i tjock tröja. Okej, det är 25 grader inne kan jag säga. Nej. Det är som hemma alltså. Nu har det blivit dags för det bästa. Nej, men okej. Okay. En klassiker. Det här är en klassiker. Vi har gjort det här när vi har varit så jävla berusade mitt i natten. Alltså det var så mycket midsommarafton. Det var så mycket olika grejer. Men de ser ju typ ganska lika ut. Med tanke på att vi alltid avrundar kvällen med lite goda korvar. Fun fact är att alla blev ju nykter nu. Här är lyxkorvarna. De här är också trevliga. Skåns, ost och bacon. De är klassiker. Nej, de är riktigt trevliga. Häng med upp så grillar vi lite igen. Välkommen hit. Vi har så mysiga, trevliga grejer framför oss just nu.
ingenting här. Men kom hit till min lilla korvhörna här så att säga då. Här i, eller här, har vi typ de godaste korvarna jag någonsin käkat. Jag har ju vetokorven också på köttfabriken, reklam och så vidare, bla bla. Men sen har vi också det här. Det här är då korv, jalapeno, cheesebomb, rökt. Johan i hallen, jävla kung alltså Johan. Det här är, alltså det är, de här var så fruktansvärt goda. Så jag tänker vi ska smälla på två sådana. Det här är faktiskt lammkorv med parmesan. Aldrig testat, jag tycker den låter väldigt trevlig. Så vi får se faktiskt vad den här går för. Men de här fabrikat från Skån är ju, alltså förlåt till köttfabriken att vi står här och käka annat. Men alltså de här, jag hade faktiskt inte med. Hade jag haft med korvar kött på fabriken, då hade jag såklart kört om. Men nu var det enda jag hade här. Men de här är också rätt trevliga faktiskt. Ja. Gjort i ett labb. De är labbgjorda. Så där hörni. Vet du vad? Vi stänger butiken, sparar på lite minne. Och så får ni se när det är klart. Yes! Look at this shit bro. Look at this shit. I need to take a pic. Passa om du ska få en lammkorv med. Yes sir. Precis som den här. Tackar. Varsågod. Som... Det blir lite kyliga, det är väldigt hot just nu. Men det är Pedro! Pedro, Pedro! Fy fan vad gott det är. Alltså det är... Vi har det för... Ah! Jag såg nu! Jag körde in gaffeln i korven. Vad spruta på ost på min tumme. Vad så jävla varm. Det är, alltså den är så jävla god. Det är helt sinnessjukt. Vilken jävla korvjävel de har skapat. Så kör vi lite gurkmajo på det här. Känns som att man förstör korven med det här. För att det typ inte behövs någonting. Men älskar gurkmajo. Älskar Johnny sötstarka. Who made this? Who made this hot dog? Who made this? Jo. Mamma bra. Jävlar vad gott det var. Ja. Ja. Gott folk. Här sitter vi. I jacuzzi. Åh, fy fan! Jag tror det är 40 grader i den här pooljäveln. Här håller jag i en Forst Tom Collins som tyvärr är tom. Men jag vill bara säga det, jag har sett så jäkla mycket. Alltså jag har blivit taggad i över 200 stories på Instagram med folk som dricker Forst, vilket är så jävla kul att se. Och för er som inte hänger med så var jag med och tog fram den här drycken med några andra sköna gubbs för typ 2 år sedan. Vi vann en listning, eller en offert rättare sagt, på Systembolaget, hos Systembolaget. Vi sålde bra, vilket gjorde att vi sen i sin tur hamnade i alla systembolag i hela Sverige. Det har gått som en jävla raket. Och jag vill bara säga stort tack till alla som dricker Forst, gillar den, uppskattar den. Det är helt sinnessjukt. Det är hur stort det har blivit. Så tack som fan. Och idag har det varit liksom något enormt. Alltså det är så jävla kul. Många undrar ju varför jag skriver 25 plus reklam när jag lägger ut det där. Det är lite kul för, jag har sagt det flera gånger innan, men man får ju dricka när man är 18. Man får handla på Systembolaget när man är 20. Men om man ska göra liksom reklam för någonting som har alkohol i sig så måste man nämna 25 plus. Man måste rikta det till folk som är över 25. Den har 5% alkoholhalt och det är en färdigblandad grogg i den här, en cocktail. Det är ingen cider som många tror. Det är en Tom Collins, en ganska gammal drink. Det är inte många som har koll på den. Jag tycker den är väldigt trevlig. Nog snackat om det. Vi har haft en jävligt trevlig midsommar. De närmsta vännerna har varit här. Vi har haft det bara jävligt trevligt. Och grillat after nice. Det vart inte jättemycket krak, men helt ärligt, det var fan soft. Vi har haft jävligt soft idag. Käkat gott, druckit gott, haft nice väder, spelat kubb, golf, varit nere på fotbollsplan, bad. Alltså, det vart en jävligt trevlig midsommar. Så jag tänker att vi avrundar det med lite bubbelpool. Och så tackar vi för det här året och den här midsommaren. Så gott hörni. Ha det bra. Hej hej.